Idag är inte vilken dag som helst. Idag fyller 99Q 14 hela år. Ja, 14 år här på 99Q. Det är sjukt länge. Server grundades 19 oktober 2010, vilket är, när jag spelade in det här, 14 år sedan på dagen. Och idag är det mötet. Jag tänker att jag ska gå till det mötet. Vi ska ha lite kul där och se vart det leder oss. Ja, vad skulle du ge till present till 99Q då? Det hade ju varit mäktigt att ge alltså något stort. Men jag har inget stort. Present till 90GQ. En turtle helmet, right? Jag har många turtle shells. Det är ni gröna matchar också. Kan vi enchanta den till maxad också kanske? Mending on breaking, right? Och sen kan du ha protection, I guess aqua infinity och respiration. Du kan väl sätta det på den här. Ja, exakt. 90GQ hjälmen, right? Den är ändå maxad. Kan du ha trim på en... det går. Ja, det där kör vi på. Jag visste inte att du kunde ha en trim på en turt. Vilken... Jag borde skaffa det i min enderchest. Så jag har så här... Jag brukar alltid ha så här alla maxade saker. Men jag tror jag har en sån här maxad grej. Liksom, jag har en turtle helmet. Eller har jag det? Jag har en... Okej, jag har en maxad turtle helmet. Whoopsie, den har bara inte armor trim på sig. Ja. Är det Linda vi väntar nu? Ja, hon är på ingång. Vilken ingång är hon på? Gate 38. 38? Ja. Hon transferar i Nurette. Ja. Okay. Terminal 8. B12. B12. Exakt, kör den med flygplanet B12. Oj! Du förstör! Alltså, kan jag... Hallå? Han började spela Fortnite mitt i allt, alltså. Så, nu är jag inglatad här, alltså. Jag fick ett bra förslag här, att Marcus borde vara talman här på sin födelsedag. Oh. Ja, för fan! Ja! Varför brinner scenen? Varför håller alla på att dö? Ja, men det är Millis. Ja, det är inte brandfarlig eld. Nej. Kan vi släcka det? Jag kunde släcka det! Det är lugnt. Va? Vad? Jag visste inte att det gick. Jag tror att man lär sig något nytt varje dag. Jag visste inte heller. Jag hade kunnat slänga en splash potion of water på den också. Så hade den släckt. Okej, då öppnar jag mötet för denna veckan. Och det är ju så. Ni kanske har märkt runt det här som jag inte gjorde när jag gick in. Men ni kanske har märkt i alla fall att det är väldigt mycket mer dekorerat ut här. Och att det står 14 år här. Undrar vem det kan vara. Jo, det är ju obviously våran fina server här. Och 90GQ fyller 14 år idag. Om man ska lita på att 19 oktober är det rätta datumet. Vilket jag tror vi listat ut. Men det är helt sjukt. 14 år av den här servern. Samma värld är 14 år. Jag är ju talman idag, så vi tar upp boken här helt enkelt. Ska vi se. Första punkten är grattis 90EQ på 14-årsdagen. Så nu måste vi sjunga för 90EQ. Så jag må ha leva. Jag må ha leva. Jag må ha leva. Det hundrar år. Jag vill gärna leva. Jag viskar leva. Ett fyrfaldigt leve för ditt EQ. Hurra, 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 hurra! Okej, vi har presentutdelning till ditt EQ. Och vi vet vad vi borde ha gjort. Vi borde ju haft det som prisutdelning. Som man gör så här när en skola, du vet. Eller för klassen, så skolavslutning. Det är på årsdagen vi borde ha det här. Vem har gjort det bästa bygget det senaste året? Ja! Oh my god! Det borde läggas på årsdagen. Ja. Och vem som har mest jämma... Den kan vi skippa, tänker jag. Ja. Eller vem som skapar flest farmer i Valir. Jag menar... Nej, vi kan skippa det. Och den som har varit mest dryg person i Valir. Vänta, varför tittar alla på mig? Ingen speciell anledning. Ja, det är presentutdelning. Så alla som har presenter får gärna komma fram och ge dem till servern på något sätt. Jag vet inte riktigt hur servern ska ta emot det. Men... Ja, jag har det till 90GQ. Va? Vill ni ta presentera era presenter? Alltså, vill ni ta en? Ja, okej.
Jag har ju då två presenter. En till dig, Marcus, och en till våran kära 90GQ-server. Oh. Och jag tänker att jag börjar med den till servern. Och det är nämligen 14 år gammalt vatten som är inglasat. Va? Va? Som är inglasat. Så ja, jag vet inte. Grattis, servern. Varsågod och så. Tack så mycket! Det är servern som sa det. Okej, okay, och sen har vi en present till dig, Marcus. Och här har vi den. Och det är... Oh my god! Varför raw chicken? Är det varför jag fick salmonella? Oh my god! Så, och jag fick en salmonella av ägget också när jag gjorde min första kyckling. Alltså, det här är jag vill! Det var det här! Okay. Ja, och sen är det då vinter. Jag har en present till dig också, Marcus, och en till servern då. Okej. Okay. Vilken ska vi börja med? Börja med servern. Servern, okej. Okay, då har vi då. Vilken är den här? Det är den här då. Okej, okay, och det är då det här då. Det är en present bland av mig. Det är inglasade här i Sing då. Det här är Sing. Det här är Sing då. Är det också inglasad, ja? Ja, det är inglasad precis. Jag undrar att du fick den inspirationen ifrån. Ja, jag vet inte. Det kan vi inte prata om. Och sen här borta har vi då din present, Marcus. Max, oh. Vet du att en av de här singen inte är Sing? Vad är en av singsen inte är Sing? Ja, det är Sing! Det är fake! Inglasade diamanter. Ja, det är inglasade diamanter. Så. Så jag har också två present här. En till dig, Marcus, en till servern. Och här har vi... till servern, vilket är en hjälm, en turtle helmet som är trim på sig och som är helt maxad. Får jag testa den? Ja, ja, testa på. 400% submerged mining speed. Jag vet inte hur 90GQ hade haft på sig en sån hjälm, men jag vill se hur den ser ut här. Wow! Hur ser det ut? Det är definitivt 90GQ alltså. Blir den, blir den immortal med den här? Den är odöd. Exakt. Jag ska testa. Exakt. Ja. Nej, men hallå där! Nej, vänta. Skadades 90GQ-hjälmen nu? Nej! Men den har... Nej! Nej! Tusse hamnar i fängelse. Wow! Wow! Och sen har vi Marcus present här. Oh my god! What the... Varsågod! Det där är ju... Värsta tema-presenten! Ja, det här var nice. Bara. Tack så mycket! Wow, alltså, varsågod! Nu känner jag mig fattig här. Alltså, ja, men Emil, du behöver inte känna dig fattig. För att Max present var faktiskt sämre. Jag har ingen fancy-pansy inslagning som ni andra haft, men till servern, min första säpling som har legat i endchesten ända sedan jag var. Oh my god! Först, lite fisk. Oj. Lite fisk? Va? Det är 64 fiskar. Det här jag burit runt på i typ en vecka. Jättegott. Nej, men alltså jag vill inte ha den där gamla rötten flesh. Och sen lite fancy pansy. Hej allihopa. Min present är 90GQs första diamant. Inte alls, det är sant. Den är jätterare. Inte alls, det är sant. Inte alls, det är sant. Vadå, vänta, när kom du in på servern? Jag har varit här inne i 14 år och nej, just det. Marcus är en skateboard. En skateboard. Oh my god. Hade jag inte lagt av det jag la av det borta så hade jag fastnat i en annan hög med skateboard som jag hade på mig. Ja, då är det jag här. Här har jag min fina present till 90GQ. Det här är en inflaskglasad enchanted golden apple. Inflaskglas! Wow! Och till dig, Marcus. Pilen som sköt. Va? Va? Och pilen som sköt. Va? What? Jag ska inte slänga på lite pay också för att du är osäker på den första delen. Nej, jag ville bara inte vara sämre än Max. Ah, okay. Jag har presenter som heter Duga. En till servern, en till Marcus, men också en till, vi kan börja med, serverns äldsta spelare Pelin. Det här är stöldgods. Stöldgods? Ja, här är till servern också, ett stulet äpple. Och till Marcus. Här, men vänta, fick vi alla samma grej? Var fick du den här ifrån? De där är värdefulla. Det behöver inte sortera, du ta med va? Bidra med är äkta 90G Coke till alla som var här. Vet ni vad duktiga som var här? Och,
Som ni kan få på. Jag har absolut inte stulit detta från ett hus under obestämda tillfällen. Men, hur fick du tag på äkta 90G-coke? Riktigt 90G-coke. Ja, det har inte funnits. Det har inte tillverkats under typ 8 år. Vad hade du en present i servern? Ja, min present till den här servern är ju faktiskt att jag gav den ett liv. Det där ska jag säga till mina framtida barn. Var det inte? Var det... Min present är att jag gav er liv. Vi får inga presenter. Nej, vi behöver inga presenter mer. Vi gav er liv. Hur ska vi ge de här presenterna till servern? Så, jag har 2 tankar. Antingen så bygger vi upp någon liten symbolisk liksom grej där vi gräver ner dem framför lite som tidskapseln. Eller så tar vi bränner skiten till gudarna över 90EQ. Eller 00. Vi lägger allting på 00. Det är en bra idé. Vad heter den säkra platsen? Ja, exakt. Nej, den säkrare platsen. Den säkrare platsen. Ja, exakt. Vi lägger den på den säkrare platsen. Olof. Ja. No way! No way! Ja, det blir parkour. Ja, du trillade på vägen. Ja, du gick på vägen alltså. Vägen är vägen. Vad fan är här? Du hade inte klarat av parkour civilisation. Ska vi ta The Royal Road dit? The Royal Road? Nej, The Royal Road. Okej, eftersom ni är nya och så här lite dumma huvudet. Så det här... What? Den sista sa jag aldrig. Det var ni som tänker att jag säger på det. Det här i alla fall, den här vägen. Det var servens första Royal Road. Det var en väg som skulle gå väldigt rakt till sin destination. Bara för på den tiden kunde man inte springa. Så highways var vägar man gick på. Den säkrare platsen. Den säkrare platsen. Aj. Den var inte så säker. Mille slog mig i nylle. Den kistan är på 00. Oh. Den exakta 00. Det har också all bedrock på hela servern. Egentligen inte velat ha det i den här lådan. Jag hade velat ha en annan låda på den här lådan. Eller under. Du borde ju lägga den på 14. Ja. Ja, men då så. Va? Är det den här regeln? Va? Så vi har... 14. Det där är dem. Har vi den också? Ja. En men det fattas ju en grej nu. Ah, okay. Så nästa gång kommer det vara... 15. Den kommer ligga här. Exakt, här uppe ett block. Då var det diagonal. Ja! Där. 14 år på 90GQ är ganska sjukt. Det är äldre än många som kollar. Den är sjuk. Man känner sig lite gammal när man har det in i sånt perspektiv. Och vill ni se 90GQ från mig i 14 år till... Jag ska inte säga. Ifall ni vill se mer 90GQ så kan ni prenumerera. Och skriva gratis 90GQ i kommentarerna.